Hopefully then you that restaurant. What to do? Welcome. Let's get it. Jag har en dörr också. Loadout drop headed your way. Friendly UAV overhead. Bounty target identified. Slot the bastard. What the fuck are they still? Jag tänkte precis säga vart fan är den då? Trist jävla dörrjävel. Yes. Get the intel. You gotta move. Oh, då kolla, det är också ett stort rum. Upgrade here. 15. Fett nice. Åh, två masker, tung. Gas mask identified. Friendly advance UAV mask target. 15. Armor, go get it. 6. Åh, nice. Ska vi gå och göra de där Jarrak? Det är fan två olika lag. Fick du perket? Ja, det gjorde. Fan, den är riktigt jävla skönt. Varför är de tre? Hostile expired. Vad fan är de tre för? Varför syns inte han på UAV? Bounty target is down. Well done. Oh. Nej! Åh, råttar! Jag ligger sen. Jag ser inte mig här. Aj! Let's get back to it! Åh, gasen kommer. Ta bilen, bara kom oss. Taking shots. Oh, oh. Oh fuck. Nu. Vi tar bilen i alla fall. How the fuck is that possible, man? You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Tutti. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Va? Your team can still buy you back if they have the cash. Jag dödade ju honom. Varför? Ingen av oss vann, tror jag. Fan, lite vinstkyl och sådär. Jag har inte druckit upp den. Nej, det är du som. Jag har inte druckit någon mjölk. Ja, du visste. Du har bara glömt bort det. Du är senil, men.